Vad ska jag göra idag i denna video? Spela Minecraft? Ja, inte riktigt. Om att dörren är på 1000 här. Och så stänger så pinsamt. Vänta, tror jag vet. Fortnite såklart! Hej! Hej och välkomna till en ny video här på Noel Gaming. Men idag hade jag tänkt att vi skulle köra ett väldigt populärt spel här. Vi ska nämligen spela Fortnite. Så där är jag, nu är vi tillbaka i lobbyn. Nu tycker jag att vi ska köra en solmatch nämligen. För jag tänker, inte vad tusan. Vad är på bra? Är det nytt eller? Jag testar. Jag menar, varför inte? Här då. Nu är vi här då igen. Med dig här. Din kriminella person. Tyvärr tar vi inte ditt fingret igen, så därför tänker jag skjuta dig! Är det här något spel när man spånar eller något sånt där? Jag vet inte. Kolla in den där... Jag glömde vad de heter, men luftballongs... Inte luftballonger. Som ni såg här så var jag inte så himla smart, men det får bli så. Okej. Jag dog och landar. Ännu en gång. Gud, jag fattar inte hur länge de här truckarna har stått här. Det känns som att de har stått här i evigheter. Och som vanligt står en kista i den. Jag är törstig. Kanske man ska vara en liten bush idag. Oj, de har gjort ett nytt sätt man sätter på sig bushar på. Och jag vill ha en av de där brädarna. Hoverboards kallas det väl. Da! Jag vill ha den där revolven hellre. En blå ful. Ja, men den var jättefin. Jag menar den var jättefin, det var inte meningen. Wow, nu är det dags att åka runt här med min hoverboard! Sorry. Kan man freaking kasta den här på en när man är... Då gör ingen skillnad. Det där var ju... Oh my god! Det där var ju onödigt att kasta på mig just nu. Lag igen! Eller inte igen, säger jag. Nu måste jag mörda lite skit. Mörda är som en bild. Ingen mucka med mig på en hoverboard, va? Vill du mucka? Vill du mucka någon mucka? Vill du mucka? Du vill mucka? Vill du mucka? Du vill mucka? Ja, vill du mucka? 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 Jag vet inte hur som hände. Vill du mucka då? Det var här Noel insåg när han gungade fram och tillbaka på sin stol. Att han behövde gå på toa. Så han tänkte, jag vill kunna gå på toa när som helst. Men han väntade. Vem skrattar? Tycker du dansar fult? Jag tackar bussföraren. Tycker jag tänker the bus driver. Let's see here. Okej, på väg till Salty Springs.
dra den här. Och här har vi en sån där bomb. Jag vill inte dö redan på direkten, jag blir ledsen. Ingen i huset, hoppas jag. Varför behöver jag två såna här? Det är väl onödigt. Men just ja. Jag glömde nästan. För det som inte visste det här. Det finns ett hemligt. Det finns en hemlig våning här. Vilket är helt galet. Så jag kan ta mig ner här. Där finns en dusch. Shotguns. Eller shotgun. Rättare sagt. Och här har vi... Nej, jag orkar inte hugga allt där. Har den några andra landat i Salty? Okej, nu är stormen på väg, men jag är inne i cirkeln. Men jag har så himla lust just nu. Ouch. Men det här gjorde ont. Varför är jag tvungen att ta en light? Jag är tvungen. Ouch. Jag vet inte fan att jag dör för jag åker in i ner och till på där. Jag vågar inte mucka med dig. Oh my god, jag kommer då. Du kan ju vara sant att jag kommer då här. Det är lite för stor chans. Jag dog inte. Men det var så här nära. Det var väldigt så chans att jag kunde dö där. Var det någon som där? Aj! Jag vill att det ska vara någon här inne så att jag kan mucka lite. Så han dör. Eller dör han kanske. Någon har varit här. Alltså jag vill ha hagelgeväret. Lagga igen. Det är bara 7 personer kvar. Oh my god. Så jag har 0 kills. Varför? Nej. Vad tänker jag? Nej.
Fan, jag känner att 100 V-bucks. Okej, nu är vi här. Okej, nu är vi här i spelet. Jag landade precis. Bara det att jag var helt tyst för att koncentrera mig på vad jag gjorde. Nu vill jag. Okej, jag springer in. FBI! Who's there? This is the FBI! We got a suspect in progress! All units! We got a suspect in progress! He's in this building! We're not sure where, but he's still in this building! Oh! We got him! We got him! All units! We got him! Oh my gosh! Oh my gosh! We got the suspect! All units! We got the suspect! Jag vill inte ha den bomben. Den luktar riktigt. Jag håller bara lite mandage och försöker hjälpa till här. Absolut inte att jag skulle ta fram ett hagelgevär. Skjuta folk. De är med och kriga. Jag hinner inte sitta i mitt kontor när det är krig. Oh my gosh, oh my gosh, oh my gosh. Vem där? Vem där? Okej, okay, det är någon där. Det är någon där uppe. Jag vet inte vart. Den där uppe någonstans. There we go, jag har personen. Okej, okay, nej, jag har inte fick. Okej, okay, tusen. Ha, oh, en kvinnan kill till. Here we go, det här spelet var ganska bra på. Wow. Jag vill hitta personen som är här. Ah, here we go, ännu en kill. Jag menar, gör så här. Nej, nej! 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 Lagg! Idiotiska lagg! Okej, nu är det typ en krig här. Here we go, nu hoppar ner. Jag vill så gärna döda dig, men jag kan inte riktigt. Damn it! Ja, det lilla korv. Okej. Jag dog helt.
det fick bli så. Men det var faktiskt allt för idag. Hoppas att ni gillade videon. Om ni gjorde det så kan ni gärna likea. Om ni vill se mer om Noel Gaming, alltså jag, så får ni gärna prenumerera. Så får ni ha en jättebra dag. Så ses vi nästa onsdag.